Hejsan och hjärtligt välkommen till Propaganda-TV här på frille.com. Ja, det var ett tag sen sist, jag håller med om det, och skärpning och bättring ska följa. Vad har hänt då sen vi pratades vid här på internet? Jo, vi har haft jul och nyår och raketkungen har stått på spararen och sålt raketpinnar och fyrverkeri och bombbatterier så det stått ut genom öronen. Men före jul annars då så hade vi ju en budgetdebatt i lagtingen. Den budgetdebatten var ju väldigt mycket fokus på golfbanans vara eller icke vara. Om landskapsregeringen då skulle finansiera bygget av den i Godby ämnes planerade golfbanan till 100% eller inte. Många förespråkade att det skulle vara på det viset, andra förespråkade att det inte skulle vara så. Liberalerna lämnade in ett förslag på att man skulle stryka anslaget helt, vilket då skulle ha betytt att det absolut inte blir någon golfbana överhuvudtaget. Personligen, jag då, lämnade in en motion som sa att man visst skulle kunna bidra en viss del till byggandet av en golfbana. Uppemot 30% förespråkar jag. Det här förslaget tycker många att var bra. Andra tyckte det var förkastligt. Turistförbundet har uttalat sig efteråt om att det är ett slag i ansikte. Och många andra som Johan Dahlman hade just en insändare i Ålandstidningen som tyckte att det var beklämmande på alla sätt och vis. 30%, 1,5 miljon euro, det är väl inte fyskam. Det är väl ganska bra om det är en bra, förståndig, förnuftig idé att satsa på den här golfbanan. Jag skulle väl kanske kunna tänka annorlunda om det var så att det var fruktansvärt dåliga tider för alla företag på Åland just nu. Att Viking Line gjorde 32 miljoner euro förlust. Du vet ju att de gör 32 miljoner euro vinst nu 2007. Det var ju jättebra. Men skulle företag på Åland bara göra förluster? Ingen kom till lön och det var en katastrofal framtid vi gick till mötes, så kanske när politiska livet måste gå och göra en injektion i näringslivet. Men annars så ska de politikerna hålla sig ifrån det här näringslivet, tycker jag. Man ska bidra med mindre byråkrati. Man kan också bidra i viss del till vissa projekt, tycker jag. Men inte hur mycket som helst och definitivt inte till 100%. En 100% byggnad av ett infrastrukturellt projekt tror jag inte är lika lyckat som om man får med näringslivet och satsar egna pengar i de här byggnaderna och det infrastrukturella man vill bygga. Mitt förslag då, det vann. Det finns 30% i bidrag att söka till det näringslivs eventuella bolag som skulle vilja bygga en golfbana i Godby ämnes. Jag personligen ska jättegärna gå in med lite pengar, jag har inte så mycket, men lite pengar ska jag gärna satsa i ett bolag som skulle bygga den här golfbanan, och jag vet att det är många företag med mig som skulle vilja göra det, men som inte har fått förfrågan. Golfklubben gick ut och skrapade ihop, påstår de, över 3 miljoner euro i aktiekapital till driftsbolaget. Då frågar man bara ett visst antal riktade bolag. Man frågar Vikinglinjen, Neckerlinjen och så vidare och så vidare och så vidare. Men man gick inte ut till allmänheten på Åland. Man gick inte ut till de kanske mindre turistföretagarna som har 5, 6, 10 stugor. De kanske också skulle vara med med några tusentals euro. Titta bara hur det gick för emissionen på Stallhagen. Otroligt mycket pengar fick de in. Otroligt många olika företagare och privatpersoner trodde på bolag och ville vara med i utvecklingen av det. Bara så säger jag att det inte skulle kunna funka på en golfbana också. Så kom igen, näringslivet. Ni som verkligen har nytta av den här golfbanan. Johan Dahlman påstår att det kommer 60 000 människor med färjorna om man har en golfbana på Åland. Ska man inte tro att en golfare som kommer med en båt, han har bilen med sig för att få med golfbaggen. Han käkar ombord, eller hon. Han eller hon köper taxfree sprit som man får göra om man gör en färja till Åland. Att de ska ungefär röra med kanske 100 euro på sin resa på båten. De resenärerna då som ska komma till den här golfbanan. Johan Dahlman säger att det är 60 000 stycken. Det betyder 6 miljoner euro bara inkomster till rederinäringen på grund av att man har, eller tack vare att man har en golfbana. Då borde väl rederierna kunna vara med. Eller det är en liten större del också. Särskilt när det är de som tjänar ganska mycket pengar på det. Och många andra företag också. Taxibilar, restauranger, stuguthyrare. Jag tror att de är intresserade att vara med. Om man bara ger dem chansen. Men det är klart att landskapet, tycker jag då, inte ska bygga en golfbana till 100%. Det är liksom, räcker med att vi har givit rederierna möjlighet att tjäna pengar på taxfree. De behöver inte betala de sociala avgifterna som andra företag måste göra åt sina anställda. De pengarna får de tillbaks. Kanske det är dags att rederierna börjar satsa lite i land också.
För utan politikernas förhandlande om tax-free-undantaget på Åland så skulle de faktiskt inte kunna tjäna så mycket pengar som de gör. Någonting att fundera på. Jag tycker det är bra att de tjänar pengar. De skapar arbetstillfällen och det kommer in väldigt mycket pengar till Åland. Tack så mycket Vikinglinjen, Eckerlinjen, Birka, Tallink, alla ni som kör på Åland. Vi uppskattar det jättemycket. Men gränsen måste gå någonstans. Jag tycker inte samhället ska göra precis allt. Och om vi är ärliga, hur mycket har satsats av de privata i land de senaste åren? Inte mycket. Alla byggen som är ju egentligen offentliga. Och ska vi vara riktigt ärliga till, hur många hotellrum finns det på Åland att ta emot de här eventuella golfturisterna? Inte så många. Kommer KK-huset igång nu då, så har de 600 personer som de kan ta emot i det stora konferensutrymmet. Men det finns 300 hotellrum ungefär i Mariehamn. Så det betyder att det är ju fullt om det är så att det är en konferens och golf samtidigt. Så det är väl dags nu då att det privata näringslivet också sätter sig ner och tänker, tusan, det finns en framtid, vi ska vara med och satsa. Det är näringslivet som ska få någonting att hända om det ska hända någonting. Politiker, de ska sköta vägar, skola, vård och omsorg. Frille.com, sagt lite igen här, jag kommer återkomma. Kom in på www.frille.com och titta på Propaganda TV även i fortsättningen. Jag lovar, det kommer inte bli som alla andra politiker. Här är det raka puckar, rak höger som gäller. Tack och hej!